Jag beställde ju från Beauty Bay för Kevin för ett tag sedan. Och jag tänkte göra någon look med de här. Och det är ju deras färgglada paletter. Jag köpte dem som i en duo för... Var det 300-400? Jag kommer inte ihåg. Men jag länkar dem i beskrivningen. Ja, så ska vi dyka in i de här paletterna. Brakt min bas. Lite grann. Så det är bara ögonen kvar. Camilla heter jag. Och lite skönhetsrelaterade videos. Unboxing. Lite gott och blandat. Så ja, glöm inte att prenumerera innan du går. Så du inte missar något. Jag kan visa paletterna. Den första heter Bright Matte och är bara matta färger. Så här ser den ut. Bara matta färger. Och jag har ju faktiskt känt lite på dem och testat dem redan. Helt fantastiska. Och så den andra heter Bright. Och det är ju, ja, det är ju samma färgskala, men här i är det lite skimmer också. Så vi kör in på första looken med Beauty Bays paletter. Jag kommer börja med den här, för jag har tänkt ut en liten look jag ska göra. Jag kommer ta den här röda. Den heter Hot Stuff. Kommer jag börja med. Den kommer jag liksom lägga över hela locket i stort sett. Nedre del och lite upp. Så jag börjar på den. Alltså det är helt sjukt vad de är pigmenterade och lätt att... Eller lätt, vad heter det? Ja, lätt jobbade. Jag tyckte verkligen om de här skuggorna. Och då har jag kanske inte testat sådär super mycket. Och inte världens expert, som sagt. Men man känner ju, eller man märker ju skillnad när man provar olika märken och paletter. Då är det ju faktiskt. Ni ser ju vad den är. Och då är jag ändå ingen vit ögonskuggsbas, utan bara genomskinlig. Nu kommer jag ta en liten fluffigare pensel och bara blända lite grann. Så otroligt fina färger, pigmenterade, lätt att blända. Nej, gud, alltså jag är helt såld på det här nu. Eller på Beauty Bays paletter. Jag har ju även deras, ja, ganska nya släpp. Alla hjärtans dag paletten, som också kommer på kanalen. Snart är den också skitfin. Och sen såg jag även att de släpper en till nu. Ja, nästa vecka blir det. För det, nu är det... Vad är det för datum idag? 25, tror jag det. Så jag tror det är imorgon de släpper den här nya. Jag är lite sugen på den då. Jag har hört att paletterna ska vara bra. Och det kan jag hålla med om. Helt fantastiska. Ja, nästa färg i alla fall. Kommer jag ta... jag tog den nu. Jag tar den bredvid bara. Röda. Och den heter Poppin Poppy. Ja, det blir lite fallout. Men det gör inget. Och visst, jag lägger basen först. Men det är bara lägga igen. Helt fantastiska färger. Gud, alltså min spegel är så skitig. Jag ser nästan ingen, jag måste tvätta den. Gud, alltså jag har världens projekt framför mig också. Jag har ju... Ja, jag måste rensa garderoben eftersom... Jag har ju gått ner i vikt ganska mycket, så jag har liksom inte så mycket kläder jag kan ha. Eller, kan ha
kan jag ju, men alltså det är för stort. Och för att veta vad jag behöver så kanske jag borde rensa och gå igenom liksom, vad kan jag ha och vad kan jag inte ha. Så det tänkte jag ha för mig dagarna framöver. Jag skulle vilja, alltså jag älskar ju kläder. Alltid tyckt om kläder också. Ja, mode, skönhet. Jag gick ju modestyling på gymnasiet. Och hade även, ja, jag bloggade när jag var i tonåren. Så ja, mycket om kläder och mode då. Och även skönhet. Så man kanske skulle ha haft lite mer kläder också på kanalen, men vi får se. Bara större fluffy och fluffar upp det lite. Nu har jag bländat klart i alla fall. Så här ser det ut så länge. Och det är som ni ser lite fallout. Men det gör inget. Går vidare. Nu kommer jag ta en bort den lutomfärgen. För ett tag sedan testade jag Essence nya kollektion. Och då använde jag ju inte guld eyeliner. Så den tänkte jag ta nu och dra. Ja. Och lägga på vid öga här. Så jag lägger på. Kanske inte det bästa att ha kaffe där nu. Alltså det som inte känns okej med den här är att den bränner lite vid ögat. Så det kan inte vara bra. Men jag har ju varit extremt känslig nu ett tag också. Så ska man låta det torka innan man blinkar. Det kan ju inte vara bra att den bränns i alla fall. Men vi får se när jag tar bort det här hur det ser ut. Det är ju inte olidligt, men det känns. Men jäkligt fin. Så det... Ja. Och så ska man inte ha kaffe där. Och jag är inte så jättebra på att lägga eyeliner. Men jag kommer inte ha någon vinge. Utan bara så här. Vingen får jag öva på. Så jag hoppas vi ser hur det ser ut så länge. Bara för det här med eyelinern, så att det sved lite eller brände, så betyder det inte att det gör det för andra. Alltså jag har ju haft väldigt mycket problem med både hud och ögon, så det kan vara det att jag är känslig. Men ja, nu råkar jag kolla så jag har lite guld här också, men super, superfint. Då ska jag lägga på lite under ögonen och sen på med mascara. Och sen är första looken klar. Så, det här är alltså första looken med Beauty Bay-paletterna. Själv tycker jag det faktiskt är väldigt fint. Om jag får säga det själv. Men imorgon kör vi en annan. Vi kör på en till look. Men då kommer jag använda Bara Bright paletten. Det är också färgglad fast lite skimmer också. Tänkte jag. Så vi kör på en liten look med den. Då tänker jag ta lila. Jag tänker nog börja med den här som heter Sugar Plum. Sugar Plum. Lägger jag den bara lite grann. Jag måste tvätta mina penslar, såg jag. Så det är lite rött. Mm.
de är ju sjukt fina. Nästa färg här lite bara i mitten kommer jag ta en orange som heter Trenidream eller något. Den, oj. Den, ja, var svårt att visa. Det var så högt upp. Men den tar jag. Och lite på. Lite grann. Får se hur det blir. Nu kommer jag att ta samma lila längst ut. Så här ser det ut. Så långt. Jag ska lägga på lite mer orange. Bara. Kommer jag bara ta en pensel och fluffa kanterna. Fluffa kanterna. Ja, blända. Och så kommer jag att göra precis som uppe under också. Tar vi lite orange under också. Alltså jag har sån fruktansvärd huvudvärk nu när jag spelar in det här. Men det går bra. Ja, det här är färgerna i alla fall. Så, nu har jag tagit på mascaran. Och nu är looken klar. Det har varit lite... Ja, jag la på lite svart. Här ute i kanten bara. Så vart dagens. Eller dagens. Ja men den här looken. Jag tror jag kommer göra en till. I den här videon. Med de här paletterna. Tror jag. Men det vart lite tjusigt ändå. Jättefina paletter. Jättefina färger. Helt fantastiska. Men vi kör på en till. Vart fint. Ja, nu har det gått typ en vecka sedan jag spelade in två looks. Jag tänkte att det får räcka för jag har legat i maginfluensa, magsjuka eller vad man nu ska kalla det för. Så jag ville, ja sist jag spelade in då sa jag, gud vad jag har ont i huvudet när jag gör det här. Dagen efter, eller på natten där, började jag, ja, med mina bekymmer och med magsjukan helt enkelt. Och jag tänkte jag vill få upp videon, så jag tänker det får bli två looks den här gången med de här paletterna. Så ja, ni får ju jättegärna kommentera om ni vill se fler looks såklart, så kan jag ordna det. Men i alla fall, jag vill tacka att ni tittade. Glöm inte att prenumerera, så ses vi i nästa video. Hejdå!